Nu är ni ett gäng igen. Då får ni... Ja, det här var ju en, ska man säga, en ganska storslagen film, inspelning i Tyrolen. Hur tyckte ni att det var, förutom att det är väldigt bra att skryta med på Facebook? Ja, vi skröt en del, det gjorde vi. Eller hur, Morgan? Ja, det är viktigt att skryta, tycker vi. Det är, men just på Facebook också. Men det som var stor skillnad var ju att vi... Det är väldigt långt mellan olika locations. På kartan, 10 minuter, verkligheten, 1,5 timme. Med de här serpentinvägarna. Så det var mycket att sitta i bil, men det var fint. Kanske lite annan bilupplevelse än vi såg här. Ja, jo. Nej, det var så här. Ja. Driversen var väldigt skickliga, men man var faktiskt livrädd hela tiden. Mm. Eller jag var det. William, det här är ju... Känner du att du har liksom landat lite i figuren nu när det här inte är första filmen? Ja, alltså den här gången känns lite mer liksom som att man hade kommit in i det och man känns lite mer bekväm med rollen. Men det är fortfarande lite så här nytt och så att man känner att ja, det är fortfarande Sune och jag, så det är fortfarande lite... Men man börjar väl komma in i det liksom. Det är... Vad var den största utmaningen under den här filminspelningen? Ja, alltså det var väldigt utmattande att liksom resa så himla mycket, så det var liksom, man måste hela tiden liksom se till att hålla humöret även fast det var långa resor. Och men det var iskallt när vi började. Då hade vi täckjackor mellan tagningarna och på slutet så hade vi 35 grader nästan. Det snöade när vi kom ner till Tyrolen, så att det var väldigt fram och tillbaka med vädret. Har du gett dina divalåter? De är svin, är de. Ja, de är jätter. Jätter är svin. Ja, väldigt trevligt. Nej, men det var väldigt spännande att vara där nere och filma. Jag bara säga, det här var... Vi har precis börjat klippa, så jag slängde ihop någonting här för att ni skulle få se någonting från hur det ser ut i Sydtrollen, som är alltså Italien. Men det var väldigt mycket logistik, eftersom vi filmat Italien och Tyskland och Sverige och lite överallt. Så att vi har rest enormt. Allt för att kunna ge publiken lite mera ögongodis. Tystnadtagning i Tyrolen. Ja, eller på Kielfärjan. Eller på Kielfärjan en vecka. Ja. Mm. Ja, det har stått ut med mycket, får man säga. Mm. Vad tyckte ni var den största utmaningen då? Förutom jätterna. Nej, men det finns inte. Det är bara roligt. Man lär sig texten. Man går in och jobbar med en pelmenkorn man tycker om. Och så har vi kul. Sen är det klart att det är jobbigt att resa ibland. När man, fan vad jobbigt. Man sitter i bil. Då pluggar vi text. Och så pratar vi om hur det är i livet. Och kan lära lite. Men sen så kommer man fram. Så är det tystnadtagning. Och så sätter man det på 1-2 tagningar. Nu ska vi vidare. Så det är kul. Jag har haft jätteroligt. Eller hur, Anja? Jag har vansinnigt roligt. Patrik, vad säger du? Ja, det har varit fruktansvärt kul. Den här filmen har varit... Det förra var väldigt roligt spel, men det här känns ju några snabbt till. Och vi hoppas det syns också den 25 december. Precis, juldagen har premiär. Tack så mycket. Tack.